hittat mannen med rätt kemi. Har hittat mannen med bra fysik. Han är en riktig karl, en sån man vill ha. En trygg familjefar som kan plocka ur en diskmaskin och kan byta olja på min bil. Han är en riktig karl, en sån man vill ha. En trygg familjefar. Men ändå i min fantasi finns en annan i mitt liv. Vad tycker du om kvällen? Jo, det har varit jättetrevligt. Skulle du kunna tänka dig att komma tillbaka hit på en liknande event? Ja, självklart. Vad tycker du om kvällen? Det har varit jättetrevligt. Skulle du kunna tänka dig att komma tillbaka hit för ett liknande event? Absolut, det här blir en tradition nu. Vad tycker du om kvällen? Jag tyckte den var helt fantastisk. Jättebra. Skulle du kunna tänka dig att komma tillbaka hit för ett liknande event? Ja, jag kommer att gå så fort ni har något sådant här arrangemang. Vad tycker ni var det trevligaste med ikväll? Det var ju... Ja, helt klart Cohen. Så ni har haft en bra kväll? Ja, jättebra. Underbart. Skulle ni kunna tänka er att komma tillbaka till ett liknande event här hos oss? Absolut. Jajamän. Hej allihopa, Susanna här för Birsta City Live. Här står jag med fantastiska Linda Bengtzing som precis har gjort en fantastisk show här hos oss. Hej Linda och varmt välkommen till Birsta City. Tack så mycket. Vad tycker du om kvällen? Alltså jag är jättenöjd. Jag har haft jättetrevligt. Jag är ju... Alltså jag älskar ju när folk lyssnar och man kan kommunicera. Och... Visst, nattklubb, fylla, kul. Men det här är roligare. Har du uppträtt på ett liknande köpcentrum förut? Absolut, men inte på det här sättet. Alltså inte efter stängning med ett glatt gäng som har fått shopp. Och goodiebag och middag och aldrig på det sättet. Men när du shoppar, vad handlar du helst då? Alltså jag är ju en sån schizofren shoppare. Alltså ena stunden så kan det vara att jag bara måste ha den där Karen Millen skjortan och sen så handlar jag i ett halvår på H&M och Gina Tricot liksom. Och sen hänger hälften med prislappen kvar för att jag är bara, ja det måste jag ha, jag behöver och sen... Tidigare år släppte du din senaste skiva, Min karusell. Mm. Då vill jag veta, vilken är din personliga favorit från den skivan? Delvis förstås den låten som är skriven till Vera, till min dotter. 2 år. Kärlekens barn. Jag har skrivit texten på den. Och det, delvis har jag aldrig fått någonting släppt som jag har skrivit överhuvudtaget. För det hade varit så bra. Det här kanske heller inte så kvalitativt bra, men det är från hjärtat. Men sen måste jag nog säga duetten med Brolle. Varför gör du som du gör? För den är, det är en grym hit. Han har en fantastisk röst. Och den har inte riktigt fått visa den potentialen den har. Så det är nog de 2. Vad händer framöver? Var kan vi få se dig härnäst? Nu är det jul. Eller det är inte jul nu, men för mig är det jul här. För vi repeterar julshow som vi kommer ha en exit i Globen. Och sen så syns jag på Berg flyttar in på 4:an. Och annars är det nog egentligen bara alltså företagsgig, jobba. Och sen så har jag något så tråkigt som att jag har bytt bolagsform på mitt företag. Så jag sitter med administrativt arbete. Vilket jag inte är van vid. Det är jättetråkigt, men det är det jag gör. Och det ser ju inte ni. Men tusen tack Linda. Jag får önska dig lycka till med allting nu. Och ha det så gott. Tack snälla. Hej då!